Och en sak, om folk pratar till exempel sådant här, så du vet att det är mikrofonen tar den också. I mötet så det säger bara att det var ett pust. Ja, ja, ja. Jag hörde en gamla bakom. Ja, men det börjar spela ingen roll där för att jag kan klippa det av. Bra. Har ni hunnit att dricka kaffe? Hallå? Har alla hunnit att dricka kaffe? Nej, inte alla kanske. Vi är 2 minuter till, sen börjar vi mötet. Är det okej? Bäst okej. 3 minuter. Vi är nu generösa. Yeah.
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 Amen. Tack Jesus att vi får räkna med dig i allt, Jesus. Halleluja. Tack för det. Herrens frid till er alla och ni alla är hjärtligt välkommen i Jesu namn. Och hur många är här första gången? Några. Ska vi ge dem applåd? Speciellt att de har hittat vägen hit. Det är så att det tar tid att man börjar hitta vägen hit. Men jag har upptäckt att fler och fler har börjat hitta den här platsen. Vad tycker ni om den här platsen? Bättre. Jättefin. Det är bättre än att titta ikoner. Ja, det är mycket bättre. Och tyvärr, den här Hagalundsgatan är stängt. Det är lite problem med biltrafik, men att jag tror att flesta har börjat hitta hur man kör hit när man tar bilen hit. Och jag tror att flesta parkeringsplatser här vid Hagalundsgatan är fria. Det ger lite allmän information. Eller har ni betalt? De är trasiga. Va? De är trasiga, det är därför inte går att betala. Jag tror att det är så att på grund av gatuarbetet, de är stängda. Och jag hörde från John att även i vid Solna stationen alla parkeringsplatser är fria. Stämmer det? Du sa det till mig. Solna centrum? Ja. Det var där var jag vet. Jaha, okej. Okay. Men jag har parkerat många gånger vid Hagalundsgatan, inga böter. Och jag tror att du kan också hitta någon gratis parkeringsplats. Men senare det blir lite bättre när de har gjort alla vägarbetet bättre. Och 200 meter härifrån kommer nu station för färdbana. Så att kommunikation blir ännu bättre. Så att de kommer att bygga upp sådana station, färdbana och sådana centrum. Det banan. Så att det blir jättefint kommunikationsinnelsen hit senare. Men sen är hjärtligt välkommen en gång till den här lokalen. Som vi kallar även väckelsecenter. Halleluja. Vi har invigt den för människornas frälsning. Amen. Och vi vill se människorna verkligen bli frälsta här. I den här lokalen. Men vi vill också gå ut till Solna centrum och här i Hagalund. Och vi vill vinna människor. Vi måste gå ut. Vi måste vinna människor. Det är vår uppgift. Amen. Och en del har redan varit ute och vittnat om Jesus. Jag tror att Deppi har varit igår. Hoppas att de har haft bra dag då. Ja, det låter att det har varit bra. Och vi ska göra flera evangelisationsdagar senare under året, kanske inte så mycket under sommaren, ja det blir en del, men vi kommer inte att ha så mycket bön nu, just nu här i Agape, utan vi tar lite sommaruppehåll, men vi fortsätter och har möten här varje söndag klockan 16 och kan någon hjälpa mig att dela ut till alla? Vem kan hjälpa? Du vill, du är fin. Tack så mycket. Nästa söndag vi har gudstjänst. Eventuellt även en styrelsemöte.
klockan 16 och då har vi Barbro Erling här. Han är härlig syster. Och veckan därefter, onsdag, börjar vår årliga sommarkonferens. Och vi har då som huvudtalare Sophie och Don Faldo från USA. Och de var hos oss i, jag tror det var januari. Och det var mycket uppskattat besök. Och de har mycket stark helande sens. De har upplevt starka helande under. Och vi väntar att Herren ska göra någonting. Vi har gått till botten när det gäller kristenheten i Sverige och hela Norden. Och det är skamligt att homosexualismen har kommit till församlingar. Till exempel är den finska missionsorganisationen som har varit mycket bra har i år, en vecka sedan, välsignat första missionsparet som är homosexuella att skicka dem till Asien. Vi har nått botten. Nu är det bara vägen uppåt. Vi behöver starka profetiska rösten här i landet. Det är inte Göran Hägglund och den kompaniet. Utan vi behöver sådana profetiska rösten som vågar säga vad ska vi göra. Amen. Och Herren kommer att lyfta upp. Amen. Och vi vill vara med den delen som Herren har trott till oss. Vi försöker inte inbilla att vi kan göra allt. Men vi gör vad Herren har rott för oss. Amen. Och vi vill vara en fri församling som predikar evangeliet med under och tecken. Och vi vill också välsigna Israel. Hallå? Vill ni också vara? Jag vill inte ta så mycket tid nu. Men när ni går hem, ta med vår tidning. Och här finns också information om sommarkonferens. Jag tror att det finns här. Sidan 10 eller vad det är. Elden från himlen. Vi vill att elden ska komma ner. Så som det kom en gång på Karmel. Då Elia, profeten Elia bad. Vi behöver sådana profeter. Sådana Guds man och kvinnor som ber. Så som Elia. Och vi kan göra så som Elia gjorde. Han mötte Baals profeter. Jag tror att vi måste utmana kristenheten i detta land. Att vi måste vara frimodiga och gå vidare. Halleluja. Be för sommarkonferensen och ta med den här tidningen. Halleluja. Och nu vi samlar en speciell offer för tidningen Kristet Liv och för kommande konferenser. Speciellt sommarkonferens. Vi vill göra en extra satsning. Och jag tror att det kommer att betyda mycket. Jag har mött den här familjen Faldo. Hur många har mött dem? Ja, ganska många. Och de är ovanliga amerikaner. Ofta det är så att de är nästan ägare hela Europa. Jag tackar alla predikanter som har kommit från USA. Vi har fått mycket från dem. Men de är lite annorlunda. De är mycket ödmjuka, vill sedan med tro och under och tecken följa deras tjänst. Okej, nu Jan, är du beredd att ta en sång?
Ja. Och under den här sången vi tar samlar in offer. Och om du inte har pengar med, du kan ta inbetalningskort vid utgången, det finns en bot där, och skicka efteråt. Gud välsigne din offerkomma. Och efter att vi har sjungit och samlat in offer, Marie-Lika, då kommer att predika. Och jag tycker att vi ger en gång till Marie en varm applåd. Jag tror att det är sjunde eller åttonde året. Jag har ingen räkning klart hur många gånger hon har varit här. Och jag hälsar henne också i fortsättningen. 9 år. Jag har varit. 9 år? 10 år. Jag har varit 10 år och Marie har besökt. 10 år? Ja. Du har bättre koll. Okej. Men nu ska vi ge till Herren. Herren ska välsigna din offerkomma. Jag vill bara påminna om att Södertälje behöver er hjälp också, så att ropa till vår Gud och Fader att elden ska falla över Södertälje på midsommarafton, för då träffas vi på Politikertorget 12:00. Alla som vill tjäna Herren och göra hans vilja, vilket jag tror det är. Jag tror att väckelsen börjar i Södertälje när vi har brutit alla fester. Så vi behöver all hjälp vi kan få. När jag skådar din ljuvlighet och förnimmer din helighet, när allt vandrat omkring liksom skuggor i ljuset från mig, när tillräckta vill röra vid dig och min vilja avslutas, for all of you.
min vilja avslutas av dig. När annat omkring visar stöd och god i ljuset från dig. Ja, till med dig. Ja, till med dig. För mötet, för Agape-församling, för väckelse i Stockholm, i Sverige och för Israel. Och Paulus skriver: be också för mig att ordet ges åt mig när jag öppnar min mun, så att jag frimodigt gör evangeliets hemlighet känd. Det behövs vi. Detta behövs alla troende i detta land. Amen. Vi ska vara frimodiga. Halleluja. Amen. Birgitta, jag är så glad att du är frimodig och nu får du börja be. Halleluja. Vi har en underbar Gud som svarar på bön. Och igår var jag torsdags var jag på torget utanför riksdag och regering och det spöregnade. Men jag kände att jag skulle åka. Vindrutarna, torkarna på. Och ända fram till operahuset så spöregnade det. Och sen började det droppa. Jag tänkte, kan jag sluta? Och torka rutorna. Nej, det regnar fortfarande lite. Kör fram till Mynttorget. Jag tänkte, ja, det regnar det eller regnar det inte? Jag ställer ut mina högtalare här och ja, de blir lite blöta. Ska jag ta in dem? Då gjorde bara Herren så här, klippte av hela regnet. Vad underbart. Sen stod jag och predikade i 3 timmar och sjung. Känner ni till den här lovsångaren Godfrey? Han är nästan lika bra som John och som Ingmar här. Nästan, alltså han är mycket, mycket bra, det förstår ni. Och det var underbart, det var precis som att bara Jesus var här. Helig ande var där. Och människorna bara längtade liksom efter Jesus. Jag kände mig som en sån här andlig diskjockey. Ni vet, flaggorna fladdrade liksom längs kinderna. Och den här härliga musiken, liksom, bara sjunga med. Ropa ut Jesu kärlek till politikerna, till de som passerade. Och det är som att när den heliga ande verkar så är det som att
man ser det i ögonen, för att då längtar människorna. Då känner de den helige ande. Och du liksom bara tittar dem, och de skulle vilja springa fram egentligen. Men de försöker gå lite sakta, och en del ställer sig, en del kommer fram. Så jag bara prisar Herren. Halleluja. För att han är du, Herre. Du Jesus. Halleluja. Tack Jesus för att du är närvarande. Du är väldigt intresserad av vad vi gör. Du är så underbar, Jesus. Du är den levande. Vi tillber dig för Golgata kors, vad du har gjort. Herre, vi älskar dig. Vi bara längtar efter denna väckelse. Att vi ska bli ännu frimodigare. Att vi ska kunna vara bota de sjuka på gatorna och torgen. Att vi ska kunna be och tala rätt ord. Och att du ska kunna ösa ut den heliga ande på ett annat sätt, Herre. Hjälp oss, Herre, att söka dig i bön. Att söka dig i dagarna. Hjälp